Per var en mycket god vän, en fastighetsägare, en klient och en far. Pappa är död. Jag tyckte inte jag skulle besvära mitt lilla flickhuvud med sådana saker. Finns det några fler? Du är ensam. Ensam arvtagerska. Ja. Dina alternativ var två stycken just nu. Det ena är att behålla fastigheten. Tja, vad gör du här då? Och annars får man sätta ut den på marknaden. Ja. Jag säljer. Jag är ledsen, men jag kan inte behålla det. Jag tycker att man ever never give up, som det heter. Vi får kämpa vidare och se vad vi kan hitta för lösning.